Hejsan, jag heter Göran Breisner, eller jag kallas för Yogi. Jag bor ju i England och där är det lite svårt att uttala Göran, så då blev det Yogi. Jag har bott där sedan 1978 och red först som fälttävlingsryttare själv, och sen var jag förbundskapten för det engelska landslaget i 17 år och jobbar som tränare fortfarande lite grann, och nu har jag på sistone varit med och jobbat med svenskarna som, om man säger, team leader, som sitter som bollplank och rådgivare till förbundskaptenerna för att försöka ha något på fälttävlan. Jag jobbade på 90-talet med en häst, som en stickerkärshäst, som hade trillat över hindren ganska så ofta, och vi gjorde väldigt, väldigt mycket jobb med det, och jag jobbade väldigt nära med jockeyn också. Och den vann någon löpning, och därför så skulle den springa ett stort lopp på ett stort tävling på Cheltenham. Och då hade vi gjort en riktigt fin plan på hur hästen skulle ridas, hur den skulle hoppa runt, var han skulle placera sig i fältet. Och den hästen vann med en halv längd eller mindre än det. Och då, det kändes väldigt skönt. Vi lever i en värld där information är väldigt lätt att få. Och där är mycket information där ute, och där är många kommersiella saker. Det gäller sadlar och foder och skoning och veterinärer och hästkärer och alla de här sakerna. Så när du är ung så är det inte så himmelens lätt att leta dig igenom den här djungeln av information och saker som finns där. Och då kan det ju vara bra att ha någon som har några år på nacken och är lite erfaren på saker och ting, som man kan diskutera det med och fråga om: tror du det här fungerar? Är det rätt sätt? Är jag på rätt linje här? Alltså, det är ju skoj när du ser att det fungerar och folk blir bättre, och du kan ge dem någonting som gör att de kan ta det framåt i senare i livet, och en erfarenhet som de har haft. Jag är väldigt tacksam till givetvis ATG för det här programmet, för att det ger mig en chans att jobba med intressanta unga människor, och Ridsportsförbundet som frågade mig om jag ville vara inblandad. Så jag tycker det är väldigt fin initiativ från ATG, och det har varit jätteskoj att vara inblandad.